betyg bra. Rocket from the Crypt, betyg världsklass. Alla borde säga Rocket from the Crypt, världens bästa band. Tack för mig. Are you ready for this over there right there? Are you ready for this over there right there? Does everybody out in the crowd have their dancing shoes on? Come on now, does everybody got their dancing shoes on? Here comes the dance party, USA, space rock, sex rock. Tjena, det här är Regen från Backyard Babies och The Helicopters. Du tittar på ZTV från Hultsfredsfestivalen. Festivalen är kul, så är det.